Hej, jag heter Lars Ohly. Jag är kulturpolitisk talesperson för Vänsterpartiet. Går du ofta på museum? Ja, jag går faktiskt ganska ofta på museer. Jag är privilegierad att bo i Stockholm och det finns en mängd statliga museer där och också andra. Så att jag är nog en väldigt flitig museibesökare. Är det någon utställning som du tycker mest om eller som du har besökt? Ja, för ett par år sedan så hade Nationalmuseum, som nu håller på att byggas om, men när de fortfarande var kvar i sina gamla lokaler så hade de en utställning om rysk konst under 1900-talet. Det var den häftigaste utställningen jag sett. Så fantastiska konstmotiv och sådana fantastiska målningar. Så att det var värt att gå dit flera gånger faktiskt. Många unga avstår gärna från att gå på museum. Varför tror du att det ska? Jag tror att många har föreställningen att det är ganska tråkigt och trist och dammigt på museer. Men då har man nog inte varit på museum på länge, eller så har man bara hört andra prata om det. Därför att museer idag är inte varken tråkiga eller dammiga, utan de flesta museer är väldigt duktiga på att faktiskt förevisa, undervisa, ge oss kunskap, men också att få oss att interagera, att vara med. De flesta utställningar som jag har sett, de har ju inte bara handlat om att vi ska se saker, utan att vi också ska kunna göra saker. Och det är ett fantastiskt sätt att lära sig på. Så att jag skulle vilja säga till alla som tror att det är tråkigt att gå till flera museer och kolla. Jag är ganska säker på att ni kommer ändra uppfattning. Och hur vill du, alltså hur tror du att man kan förändra det? Det gäller ju att museerna blir självklara besöksobjekt för oss alla och framförallt för de som inte är så vana museibesökare. Och då tror jag att entréavgifterna är viktiga. Att som vi gjorde när vi hade rödgrön majoritet, ta bort entréavgifterna till statliga museer. Och för min del gärna också utreda hur man kan ta bort entréavgiften för regionala och kommunala museer. Det innebär direkt att människor får en möjlighet att när de vill kunna besöka, fast de inte behöver ha några pengar eller behöver planera det på något sätt. Utan det är så enkelt och så billigt som det bara kan bli. Och det tror jag det skulle stimulera fler att gå på museer. Hur tänker ni partiet satsa på museer i framtiden? Jag tror att man kommer inte undan det här med pengar. Museerna är väldigt duktiga. Men allt de vill göra kan de inte göra. Oftast så, när man kokar ner det så handlar det om resurser. Man kan inte effektivisera hur mycket som helst. Man kan inte skapa egna intäkter hur mycket som helst. Och därför så har vi ett förslag om att vi ska höja kulturbudgeten i statsbudgeten. Från idag 0,8% till 1% av statsbudgeten istället. Och när vi har genomfört det, om vi lyckas, då har vi skapat 1,7 miljarder kronor mer varje år till kultursektorn. Och dit hör ju museerna. Och då får vi mycket bättre möjligheter att faktiskt ge museiverksamheten en chans att blomstra och öka. Hur tror du att museerna ser ut om ungefär 10 år? Jag tror att de kommer att ha mycket skarpare uppdrag när det gäller att utbilda och bilda människor. Jag tror att vi har varit dåliga på att ta vara den enorma resurs som finns i museivärlden. Kunskap, objekt, erfarenheter och skolan som idag faktiskt misslyckas rätt mycket med att ge eleverna tillräckligt med kunskap borde kunna använda museerna, och museerna skulle säkert gladeligen också ställa upp med att utbilda och bilda. Och det tycker jag är ett uppdrag som museerna behöver få i mycket större utsträckning än vad som har varit fallet hittills. Har något museiminne du vill dela med dig av? Något roligt som har hänt på ett museum någon gång? Alltså jag är ju ganska ofta på museer, men en gång så var jag tillsammans med en kompis som verkligen inte var intresserad av att gå med, utan det var mer för att vi skulle träffas och skulle vi gå ut och käka efteråt. Och då tvingade jag honom med på en utställning som förresten var en konstutställning av Carl Larssons måleri, och han var inte ett dugg intresserad. Och sen var det jag som fick dra och släpa honom därifrån. För han tyckte det var så kul. Han skulle läsa varenda text. Och han liksom han fick ett uppvaknande. Och det var ett av de roligare minnena. Att faktiskt få en kompis som inte ville gå på museum och som inte var intresserad. Att vara den som absolut inte ville gå därifrån. Och så tror jag det kan bli för fler ifall man bara provar på. Tack så mycket. Tack.